Ledamöter, ersättare, media, om ni har några, och åhörare. Då börjar vi med närvaroregistrering. Jim Danielsson. Jajamän. Ledamöter, om ni gör så här att ni slår av mikrofonen, men slår på dem när ni svarar, så det blir en viss fördröjning, men okej, det får vara så. Då börjar vi med närvaroregistrering. Anna Jönfeldt. Ja. Sylvia Svanutsson. Ja. Jajamän. Åsa Eriksson. Om ni gör så här att ni slår av mikrofonen och man slår på det blir en viss försörjning. Okej, det får vara så. Då börjar vi med närvaroregistrering. Ja. Sylvia Svanutsson. Ja. Nu ska vi se. Hör ni mig nu? Det var något konstigt på linjen här. Åsa är här. Ja. Ja, tack. Margareta Johansson. Frånvarande. Eva Strömberg. Ja. Tack. Nomi Frumnolin. Frånvarande. Tack, tack. Marita Hansson. Är Marita Hansson med? Hon ska närvara. Jag provar att ta kontakt med Marita. Ja, vi gör det. Vi hoppar över henne tills vidare och går vidare då. Sylvia Sjöne. Hon är frånvarande. Frånvarande, okej. Tack. Torsten Lundborg. Ja. Tack. Urban Lindström. Ja, jag finns med här. Tack. Gunnel Jonsson. Ja. Tack. Birgitta Nordlänning. Ja. Tack. Andreas Fråhn. Ja, jag närvarar. Pernilla Norberg. Ja, jag är här. Tack för det. Tommy Danielsson. Ja, jag är här. Tack. Gudrun Lindberg. Lindberg, finns hon med? Frånvarande. Sätter vi frånvarande på Gudrun Lindberg. Marcus Lind. Frånvarande. Vivian Bäcklund. Peter Lindström har frånvaro. Birgitta Jonsson. Ja. Tack. Peter Danielsson. Peter Danielsson frånvaro. Tigander Jansson. Ja. Tord Dahlberg. Ja. Linnea Lindberg. Ja, jag är här. Anders Westman. Ja. Drage Sundberg. Ja, jag är här. Per-Olof Edström. Ja, jag är närvarande. Tack. Ulla Sundberg. Ja. Tack. Carl Eriksson. Okej.
Vi hör inte dig, Paul. Någonting med ljudet, Paul. Och slå på mikrofon, Paul. Ja, då ska man komma tillbaka här. Ordförande, vi får gå vidare tror jag, se om man kan komma in sen. Ja. Vi följer upp han i slutet. Så vi ersätter Mikael Gavelin. Frånvarande. Joakim Enerstedt. Frånvarande. Lars-Olof Salbjörk. Frånvarande. Frank Schöne. Frånvarande. Frånvarande. Tony Tönser Anders. Frånvarande. Ja, han finns med. Ja, jag hör honom inte. Jag är med. Hör du mig? Ja, jag är med. Bra. Ja. Har du bild också att slå på? Jajamän. Nu syns du hörs. Bra, tack för det. Alfredrik Jonsson. Frånvarande. Rickard Östmark. Frånvarande. Roger Jakobsson. Jag är här. Tack, Roger. Vilja Söderström. Frånvarande. Svante Söderqvist. Jag är här. Tack. Camilla Lidström. Camilla Lidström, frånvarande. Ove Nordin. Ja, nej. Tack. Tony A. Lindgren. Frånvarande. Frånvarande. Joakim Öderby. Frånvarande. Sonja Wikman. Frånvarande. Frånvarande. Susanna Sekova. Ja, jag är med. Tack. Enar Nordin. Frånvarande. Anne Westman. Frånvarande. Frånvarande. Ska vi se om Marita Hansson har kommit in. Vi ser dig. Jag finns här. Tack för det. Och så ska vi följa upp Paul Eriksson. Jag har problem med
Vi sätta honom som frånvarande. Jo, men det behöver inte här nu. Det gör vi så. Paul Eriksson frånvarande. Får vi be Stig Andersson som skriver av ljudet? Då ska vi se istället för Margareta Johansson. Så blir det Tommy Tungser Anders. Och på Nomi From, Nolin och Sylvia Sköne så får vi tomplatser. Istället för Gudrun Lindberg, Roger Jakobsson. Istället för Marcus Lind, Vante Söderqvist. Istället för Peter Lindström, Ove Nordin. Och på Peter Danielsson får vi tom plats. Istället för Paul Eriksson så blir det Susanna Stekova. Slut. Då var närvaroregistreringen klar. Protokollet justeras måndagen den 24 maj klockan 13. Justerare, förslag. Ordförande, Gunnar Jonsson. Kim Danielsson. Då har vi Gunnar Jonsson och Kim Danielsson föreslagna som justerare. Blir det fullmäktiges beslut? Ja. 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 Ni har fått en föredragningslista och den gäller fortfarande som föredragningslista. Inget ändå tillkommit. Då fastställer vi det. Ordförande, ordningsfråga. Ja. Jag tänkte, kan vi bestämma hur vi gör när vi ska svara på dina propositioner. Det är så svårt att veta. Det blir en sån här radda med ja, ja, ja. Eller kan man räcka upp handen? Eller kan ordföranden ge oss ett förslag hur vi löser det? Förslaget blir då i så fall att är vi tyst så har vi ju inga synpunkter. Vill man kommentera någonting får man räcka upp handen då. Kan det bli ett rimligt hanterande? Och vi har... Absolut. Har vi en hand uppe någonstans? Nej. Jo. Är någon som hör mig? Vem är det som talar? Ja, det är en Paul. Jag är inne nu. Har du bild? Ja, jag har bild. Kan vi se dig då? Ja, jag var ju inne tidigare, vet du. Ja, vad var det att vi såg inte dig? Vi såg ingen bild på dig. Det var det som var problemet. Din kamera var tydligen inte påslagen. Vänta. Kom. Jag står ju där som längst ner. Nu då? Nu? Ja. Nej. Jag finns ju nere på längst ner till höger finns jag ju. Jag ser det, vi ser dig nu. Ja. Ska vi ändra närvaroregistreringen då eller? Ja. Har ni här så då går han in som ordinarie och så stryker vi Susanna då. Eller hur? Finns bättre? Jajamän, det är okej. Bra.
Och det linjerna har ni i protokollet och det är bara att vi beslutar att de läggs till handlingarna. Och informationen likaså, har vi fått information på morgonen från Åsele Energiverk med dotterbolag. Vi har fått om årsredovisningen 2020 och omflyttning av verksamhetslokaler inom äldre- och funktionshinderomsorgen. Och beslutet blir att notera informationen. Punkten 5, allmänhetens frågestund. Där har vi inga frågor, så den lägger vi till handlingarna. Och så kommer vi till punkt 6, revisionsrapport, granskning av årsredovisning 2020. Andreas From har begärt ordet. Tack så mycket. Ja, när vi tittar på revisionsrapporten så ser vi ju här att det är en ganska mycket roligare läsning än vad vi såg föregående år och även året dessförinnan. Det är ju mestadels grönt och gult och det känns ju väldigt positivt. Och det visar ju också att vi är på väg i rätt riktning gällande att hantera de ekonomiska underskotten. Sen gällande den kritiken gällande balanskravsunderskott så är det ju faktiskt så att där har ju kommunstyrelsen jobbat utifrån fullmäktiges tidigare beslut om att en återställning ska ske 2025. Så där är det bara att beakta att det finns ett underskott och att vi jobbar ju enligt det som fullmäktige har fastställt. Nej, men det är en väldigt rolig läsning faktiskt som vittnar att vi är på väg åt rätt håll. Jag var nöjd så. Ordet är fritt. Vi har inga händer uppe och då förutsätter jag att vi är redo att gå till beslut. Och förslaget till beslut är att notera revisionens synpunkter. Kan det bli kommunfullmäktiges beslut? Ja. Ja. Ni behöver inte svara om det kan upp en tumme eller någonting. Men alltså, är det någon som vill kommentera någonting där så får ni vinka. Andreas Rom har i alla fall vinkat. Eller, den försvann nu. Då noterar jag att kommunfullmäktige beslutar enligt förslaget till beslut att notera revisionens synpunkter. Ordförande, en ordningsfråga. Urban, varsågod. Jag tänkte underlätta. Du kan ju säga att du finner att fullmäktige har beslutat enligt förslaget. Någon däremot. Och hör du då ingen däremot så då kan du klubba. Då kanske det går enklare. Tack. Tack för det. Det gör vi. Så kommer vi till årsredovisning 2020. Även där har Andreas From velat säga några ord. Varsågod. Sylvia Samuelsson på listan. Tack så mycket. Ja, tittar vi på årsredovisningen för 2020 så är det också en väldigt glädjande läsning. Sen så ser vi ju där hur vi har lyckats egentligen få till en förändring gällande kostnaderna. Vi ser ju stora kostnadsminskningar i vår kommun och det är ju kostnaderna har ju minskat med 13,3 miljoner. Ändå har vi haft en kostnadsökning i våra verksamheter. Sen så är det ju ett svårdebatterat år eftersom att vi har fått en del tillskott från staten och vi har också fått ett tillskott egentligen från kommunala utjämningen. Så att det är egentligen tre delar som vi ska se det här. Det ena är som sagt kostnadsutjämningen, den kommunala. Och den är ju bestående under ett x antal år framåt i alla fall. Statsbidragen, de är ju tillfälliga och kommer ju och går, det vet vi ju. Sen då vill jag fokusera på nettokostnaderna. Det är ju där vi ser den stora förändringen.
Och det har ju att göra med det förändringsarbetet som vi bedriver. Och framförallt inom sociala, där vi är mitt inne i ett stort förändringsarbete. Sen visar ju det här att vi måste ju fortsätta jobba med förändringarna. För att vi är ju bara någonstans halvvägs till målet. Men det är ju en klar och tydlig riktning. Och då ska vi komma ihåg också att det är ju i ett år där vi är mitt inne i en pandemi. Och hur våra verksamheter ändå har lyckats i den här förändringsprocessen. Det tycker jag är beundransvärt också, det vill jag nämna. Tack. Sylvia Samuelsson har begärt ordet. Varsågod. Tack för det. Ja, ledamöter, presidium och åhörare. Det är en grannlaga läsning och 70 sidor årsredovisning med ett positivt slutresultat. Men jag vill yrka här på en redaktionell ändring utifrån det som jag nu kommer att framföra. Och den redaktionella ändringen, den finns på sidan 12 av dessa 70 sidor. Och utifrån det faktum att Sveriges 290 kommuner, så har nästan alla gått med positivt resultat detta år. Just på grund av det statsbidrag med mera som staten har tillfört kommunerna. Många är riktade, många är allmängiltiga. Och det som framförs här, att vi har minskat våra kostnader i koppling till den omställning vi håller på att göra inom äldreomsorgen med 13,3 miljoner. Den är svårfångad i det här sammanhanget. Det är meningen som jag vill säga helt enkelt ta bort från vår årsredovisning. Det är meningen som lyder: omställningen börjar ge resultat med råge. Vi har hört uttrycket från fullmäktiges talarstol, men jag tycker att det finns inga belägg för att den omställning som vi nu gör har gett positiva slutresultat som Åsele kommun 2020 kan redovisa. Så jag yrkar på att godkänna årsredovisning 2020 med den redaktionella ändringen. För efter den meningen så redogör man noga för det statsbidrag vi har fått, för de återsökta kostnaderna som vi har erbjudits in i pandemin och det förändrade utjämningssystem som innebar att Åsele kommun fick ytterligare pluseffekt i utjämningsbidragen. Jag tycker det är falsk skrivning att hänvisa vårt överskott till den omställning som vi håller på att arbeta med. Klar, Sylvia? Jag är klar. Är du uppe med handen, Andreas, eller är det en gammal hand? Nej, det var en ny hand. Andreas? Ja, får jag ordet? Varsågod. Ja, tack så mycket. Jo, det är ju så här att om vi tittar på de analyser som är gjorda, bland annat SKR, så ser man ju att varför kommunsektorn har så starkt resultat generellt handlar mycket också med att man har jobbat med kostnaderna de sista åren. Sen är det också så här att för de merkostnader vi har haft har vi fått ersättning av staten.
Det är viktigt att komma ihåg. Det har funnits kostnader bakom de riktade och generella statsstöderna. Sen kan det vara så, och det är så, att vi har fått några miljoner mer än det vi haft kostnader för. Det vet vi. För att vi har haft en regering som har tagit stort ansvar för kommunsektorn. Sen är det också så, om vi tittar, så hade vi en skattesatsökning under den här perioden mellan 19 och 20 som vi nu diskuterar och jämför. Och ändå så hade vi en lägre skatteintäkt. Det fick vi ju faktiskt från staten medel för att kompensera. Och där gick vi nog kanske lite plus, om man får uttrycka det så. Men den stora skillnaden är kostnadsminskningen i verksamheten, nettokostnadsminskningen. Och det framgår väldigt, väldigt tydligt i årsredovisningen att den har skett. Och den har, om vi tittar och jämför nettokostnader per invånare, så ser vi att det också skett en stor minskning. Från ungefär 80 ner till 75 000 kronor. Så att det är ju faktiskt det som är den största bidragande orsaken till det plusresultat som vi nu har. Men det finns andra faktorer, ja. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Då har vi Jim Danielsson på talarlistan, varsågod. Tackar, hör ni mig? Ja. Nej, men jag kan också konstatera att det är ett fint resultat vi har i år. Ett väldigt fint resultat. Men jag vill att som Sylvia är inne på, så vill jag att vi ska komma ihåg att det är ju ett rekordstort budgetöverskott överlag över de flesta kommunerna. Och det är ju som SKRs chefsekonom Annika säger, det är ju att det är ju till stor del av coronapandemipengarna och även sjukskrivningsersättningarna som staten gick in och beslutade om att de skulle stå för, som har gjort för det här. Men vi ska glädjas över det fina resultatet som är i år, men vi ska komma ihåg att vi ska passa oss för att bygga verksamhet och liksom tro att de här pengarna kom till att fortsätta så här. För att det varnas ju även från SKRs sida att det kom till att bli tuffare tider framöver. Men i övrigt så är det ett fint resultat, och det är behövligt om vi ska kunna återställa vårt balanskrav som vi har. Yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Ska ni ta med era händer, ni som har talat, om ni har inte tänkt säga något ytterligare? Och det gäller Jim och Andreas. Det är lite segt tror jag med. Så jag försvinner Jim. Jag lyfter ner min hand tror jag. Ja. Andreas är kvar. Vill du tala, Andreas? Så vi tar, då vet jag det. Nej, det är någon fördröjning. Det är en fördröjning, ja. Är någon ytterligare som vill? Urban Lindström räcker upp handen. Jag ser ingen som har räckt upp den. Ja, ordförande, jag har räckt upp den sedan en stund i alla fall. Jag har räckt in. Det kom väldigt sent på den här skärmen. Jag ber om ursäkt för det. Urban Lindström, varsågod. Tack för det, ordförande. Jag börjar med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag och yrka avslag till Sylvias tilläggsyrkande. Som ni alla har varit inne på så är den här redovisningen mycket roligare läsning än vad den varit tidigare år. Det har redogjorts ganska väl för också vad det är för någonting som har gjort det här överskottet. Och jag känner att jag skulle vilja rikta ett stort, stort tack till all personal som finns i Åsele kommun av flera anledningar. Man har jobbat otroligt väl i verksamheterna för att kunna uppnå en bra kvalitet som är till en låg kostnad som har inneburit början på den här omställningen.
Man har jobbat fantastiskt bra under 2020 med coronapandemin också. Det har inte varit lätt. Åsele kommun har klarat sig väldigt, väldigt bra i sina verksamheter. Ett stort, stort tack till all personal som har jobbat. Ni är inne på det här också lite grann, att man ska inte bli förblindad av de pengar som kom. Det kan väl vara så att de inte kom för evigt. Och det får vi lära oss av läxan vi hade under förra mandatperioden, där vi fick ganska mycket pengar till. Och därför är det så viktigt att vi fortsätter den här omställningen för Åsele kommun, så att vi får en ekonomi som ger avkastning för att kunna trygga välfärden framåt. Vi behöver ha pengar, ekonomi i balans för att satsa på vård, skola, omsorg, på våra äldre, våra yngre, på utvecklingen av samhället. Det är otroligt viktigt. Men som sagt, var återigen, lyft på hatten för verksamheten som har gjort ett fantastiskt jobb med den här. Tack. Ja, nu talar listan tom här, men det är ju lite fördröjning, så vi får vänta en liten stund för att se om det är någon fler hand som kommer. Ordförande, jag ser, det står GJ som har räckt upp handen. Gunnel har sett, och sen har sett Linné också. Ja, då ger vi Gunnel Jonsson ordet till att börja med då. Varsågod Gunnel. Tackar. Jag kan bara hålla med på vad Urban säger. Sen har jag en liten fråga. Ett litet påstående från de 290 kommunerna. Det har ju varit vissa ökade kostnader i och med att vi har haft en pandemi och fortfarande har en pandemi. Så jag tycker att vi ska skänka en tacksamhetens tanke till de som har suttit i regering. Centerpartiet, inte i regering, men med ett samarbete som har försökt att hjälpa kommunerna under den här krisen. Och skänka och ge oss stöd. Det är jag väldigt tacksam för, både till Liberaler, Centerpartiet, Socialdemokrater och de övriga som har varit med. Tack. Då har vi Linnea Lindberg, varsågod. Tackar. Först vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Men sen kan jag tycka att det är lite historielöst och respektlöst av Centern att påpeka, eller liksom att säga att det här resultatet inte beror på de stora strukturförändringar som vi har gjort i verksamheten, utan att det här bara skulle bero på att vi har fått pengar. Jag tycker att det är respektlöst med tanke på hur mycket vi har förändrat vår egen organisation under det här året. Alltså i en pandemi så har vi också krympt verksamheten. Det här har ju gjort stor påverkan. Även på ekonomin ser vi ju klart och tydligt. Vi har tagit svåra beslut som gör att vi får en bättre ekonomi, och det är det vi börjar se nu. Det här ska inte liksom förminskas. Jag tycker att det är hemskt att man väljer att se det på det sättet. Men jag tycker att verksamheten och vi politiker ska ha cred för det arbete vi har gjort under det här året. För att det är mycket jobb som är lagt ner på att få det här resultatet. Tack. Så. Sylvia Samuelsson, du har hört ordet. Varsågod. Ja, ledamöter och åhörare. Och jag skulle vilja säga så här, all stöd till den ödmjukhetstanke som Gunnar Jonsson här framförde till de som har tillfört pengar till våra kommuner under den situation vi har haft. Men skulle Åsele kommuns uttalande här stämma, så skulle vi inte inför kommande år sitta med det äskanden av medel som faktiskt, alltså det fattas pengar i vår kommun. Har vi nått det här fantastiska resultatet av egen kraft, så skulle det märkas i vårt fortsatta arbete. Därför så vidhåller jag mitt
redaktionella ändring här utan att för den skull misstro eller förringa Åsele kommuns kommuninvånare och anställda. Jag har fortfarande Linnea handen uppe. Vill du kommentera någonting eller? Nej, det är bara så att det fortfarande är segt i det här. Vi får upp den. Vi får inte bort den med handen. Ingen annan har vinkat. Och här kommer en hand. Jo, jag har vinkat. Ingen Andersson, varsågod. Tackar. Nej, men Linnea, det är nog inte Centern ensam, men här i Åsele som har kommit på att det är ett rekordstort budgetöverskott i Sverige. Och vars det kommer från, det har ju även SKR kommit fram till att en stor del av de fina resultaten bland kommunerna hänrör till det. Så att det är nog inte bara Centern som har hittat på det. Så jag förstår inte riktigt vad du menar för någonting när du uttalar om respektlöshet och så vidare. Tack. Nu har Linnea Lindberg fortfarande sin hand uppe. Vill du kommentera? Ja, men jag kan svara och säga att vi diskuterar just nu Åsele kommuns årsredovisning, inte alla andra kommuner i hela Sverige, hur deras resultat ser ut, utan det här är ju vårat resultat som till stor del beror på vårat arbete. Det beror ju inte på att det är staten som har skjutit till pengar. Det beror ju på att vi faktiskt har jobbat med de kostnader vi har haft. Tack. Jim Danielsson, varsågod. Om jag förstår dig rätt då, Linnea, så är vi den enda kommunen här i landet som inte har dragit nytta av de coronastöd som har betalats ut. Är det så du menar? Tack. Linnea, vill du kommentera? Ja, men alltså, det känns som att du håller på att spåra ur det här. Vi diskuterar Åsele kommuns årsredovisning och resultatet vi har fått fram. Ingenstans är det någon som har sagt att det här medlen från staten inte är välkommet. Men man kan inte säga att vi har ett positivt resultat endast på grund av vi har fått ökade statliga medel. Så är det inte. Tack. Nu tror jag vi drar sträck på den där debatten om de här bidragen. Ordförande, jag hade begärt ordet innan de här får börja. Det syns alltså inte, Urban. Jag förstår inte varför, men det gör inte det. Varsågod, Urban Lindström. Nej, men jag tycker att för att inte ta udden av en väldigt, väldigt fin årsredovisning. Jag som socialdemokrat har inga bekymmer om att vi har en S-ledd regering som har tillsammans med andra parter bidragit att se till att vi har fått medel för att hantera både coronapandemin men även ett svårt ekonomiskt läge. Men den stora förändringen som är gjord i Åsele kommun och i många andra kommuner också, det är det arbete som man har påbörjat några år tidigare med att hantera den verksamhet man har. Verksamheten har alltså sänkt sina kostnader med 13,5 miljoner. Det är den överlägset största delen av det här. Och det är därför jag väljer ändå att hylla och ära de arbetande människorna vi har i Åsele kommun. Man har gjort fantastiska förändringar i organisationen och vi måste fortsätta göra de här fantastiska förändringarna för att kunna trygga den framtida välfärden. Sen en liten avslutande. Jag är fantastiskt glad att kunna läsa också att vi faktiskt har ökat befolkningen under 2020. Framförallt yngre personer som har flyttat hit till Åsele. Det ger mig framtidstro om någonting. Tack. Ingen ytterligare talare. Som en kommentar till dig, Urban, kan jag säga att jag tror till och med att befolkningen ökar ändå mer på 2021. Om det ser ut nu. Då finner jag att diskussionen är avslutad. Och det här blir ju lite knepigt med den här propositionen av det här. Men jag börjar med att säga så här. Den som biträder Sylvia Samuelssons yrkande om en redaktionell ändring på sidan 12. Meningen omställningen börjar ge resultat med råge vill hon ska tas bort.
Den som biträder det får sträcka upp handen helt enkelt. Ja, i på skärmen helst. Ja, även om jag ser väldigt få händer så finner jag att kommunfullmäktige har inte beslutat enligt Sylvia Samuelssons yrkande när det gäller tilläggs den redaktionella ändringen. Och då kommer vi till kommunstyrelsens förslag och det var då att, och här vill jag byta ett ord, det står godkänna årsredovisning 2020. Vi säger så här istället, kommunstyrelsen föreslår att fastställa årsredovisningen 2020. Om man är emot så får man vinka. Kommunfullmäktige fastställer årsredovisningen. Då går vi vidare till ansvarsfrihet, styrelser och nämnder. Och då tänker jag så här att i alla de här frågorna som gäller styrelser och nämnder och stiftelser och bolag där det är frågan om jäv så går jag utifrån att alla deltagande i dessa nämnder, styrelser, att de är jäviga. Så behöver man inte anmäla det. Punkten 8 då, ansvarsfrihetsstyrelsen nämnde, börjar med kommunstyrelsen. Förslaget till beslut är bevilja kommunstyrelsen ansvarsfrihet för verksamhetsåret 2020. Blir det fullmäktiges beslut? Ja. Och så är det ansvarsfrihet för miljö- och byggnadsnämnden. Och förslaget till beslut är att bevilja ansvarsfrihet för miljö- och byggnadsnämnden för verksamhetsåret 2020. Blir det fullmäktiges beslut? Så hamnar vi på punkten 9, ansvarsfrihet överförmyndarnämnden Södra Lappland 2020. Och även där alltså jäv de som är med där då. Och förslaget till beslut är att bevilja ansvarsfrihet för överförmyndarnämnden Södra Lappland för verksamhetsåret 2020. Det är fullmäktiges beslut. Urban Lindström, har du vinkat? Du har en hand uppe på min skärm. Nej. Okej. Blir min upplästa mening då kommunfullmäktiges beslut? Och så hamnar vi på ansvarsfrihet för Åsele Energiverk, Åsele Kraft AB, Åsele Elnät AB 2020. Innan jag lämnar över klubban till vice ordförande i fullmäktige så tänker jag bara säga några ord om det här. Ni har ju en massa handlingar som har distribuerats, men jag kan kommentera, vi har ju fått lite granskningsrapporter när det gäller bolagen från Bo Renberg som är sakkunnig till våra lekmannarevisorer. Där han har tagit upp vissa frågor som han anser att vi kanske inte har uppfyllt fullt ut i 2020 års verksamhet. Det handlar om mål, visioner och strategier och det håller vi på att jobba med ska jag säga. Så det är ingenting som är nytt för oss. Men det finns ingenting med i 2020 års verksamhet och redovisning. Femårsbudget har han efterlyst och det har vi faktiskt en sådan men vi har inte torgfört den. Men det kommer vi att göra framöver. Och sen är det här om hur vi ska ha samråd och rapportera till kommunstyrelsen och det ska vi också ta tag i samverkan med kommunstyrelsen och kommunalrådet. Sen kommer det till en ytterligare att-sats som jag vill att vi ska ta beslut om. Det är nämligen så att styrelsen i Åsele Elnät AB har beslutat att föreslå en ökning av aktiekapitalet från nuvarande 50 till 500 000 kronor. Det är ett väldigt lågt belopp och vi har ganska mycket vinstmedel vi kan använda. Det är nämligen så att vi gör en fondemission som innebär att kommunen betalar inte in några pengar utan det är de ansamlade vinsterna som man tar pengarna ur och gör om det till 450 000 görs om från fria egna kapitalet till bundet eget kapital i form av
aktiekapital då. Och det här ska fullmäktige godkänna den här åtgärden innan vi tar beslut på årsstämman efter fullmäktige. Och det innebär det här att aktiekapitalet enligt paragraf 7 i bolagsordningen ändras, så vi måste ändra bolagsordningen. Och då står det i det att aktiekapitalet ska utgöra lägst 500 000 kronor och högst 2 miljoner kronor. Då överlämnar jag klubban till dig, Sylvia. Ja, ledamöter. Vi har paragraf 28 här då, ansvarsfrihet Åsel Energiverks AB, Åsel Krafts AB och Åsel Elnät AB. Och förslaget till beslut är att utse Andreas From att företräda kommunens aktier vid årsstämman. Att ombud ska verka för att Anders Westman utses till stämmoordförande. Att styrelseledamöter och verkställande direktör beviljas ansvarsfrihet för 2020 års verksamhet. Ordförande. Någon däremot? Jag har det. Jag vill att du ska läsa upp alla att-satserna så att de kommer med. Jag gör så. Jag börjar med förslag till beslut att utse Andreas From att företräda kommunens aktier vid årsstämman. Att ombud ska verka för att Anders Westman utses till stämmordförande. Att stämman ska vara offentlig. Att arvoden för 2020 fastställs i enlighet med kommunens reglement för ersättning för förtroendevalda. Att kommunfullmäktiges förslag till styrelse utses. Att resultat och balansräkning fastställs. Att bolagets resultat disponeras enligt styrelsens förslag. Att styrelseledamöter och verkställande direktör beviljas ansvarsfrihet för 2020 års verksamhet. Någon däremot? Ordförande. Att satsen som Anders läste upp ska ju också vara med, och jag yrkar bifall till alltihopa med Anders tilläggsyrkande. Jag kan läsa upp den avsatsen så att den blir klar och tydlig för allihopa. Att godkänna att Åsele Elnät AB genom fondemission på 450 000 kronor utökar aktiekapitalet till 500 000 kronor och att detta skrivs in i paragraf 7 i bolagsordningen. Ordförande, jag räckte upp handen. Ja, Jim Danielsson. Ja, tack. Tack Anders för att du redogjorde om, jag tänkte ställa frågan till dig om revisorernas utlåtande. Så tack för redovisningen hur ni ska arbeta och svara upp mot kritiken. Sedan så yrkar jag även bifall på att utöka aktiekapitalet till 500 000 till bundet kapital. Tack. Inga fler händer här. Oh. Urban Söderqvist. Bort sin hand. Den är borttagen med Svante Söderqvist i sin dörrse. Varsågod. Jag sitter och läser att arvoden för 2020 ska fastställas. Är det rätt årtal? Om du tittar på tredje att-satsen, att arvoden för 2020. Du kan inte ska fastställa arvoden för i fjol. Korrekt. Det ska vara 2021 där, eller hur? Jag ändrar på en gång. Likaså hans. Nej, precis. Förlåt. Den redaktionella ändringen är redan utförd. Fler händer här. Jim Danielsson. Nej. Det är väldigt fördröjning här.
Jag kan inte se några fler händer. Kan vi gå till beslut? Att godkänna ansvarsfrihet enligt genomgånget förslag. Alla ser ut att godkänna detta. Det här är jättesvårt Anders. Ja, det blir det. Det här är väldigt svårt. Jag ser att vi har godkänt Åsele Energiverks AB:s och gett dem ansvarsfrihet för 2020. Och jag glömde Åsele Kraft AB där och skrev oss det på vara. Vi går vidare här då, eller hur? Ja, den tar du mest. Den tar ju du. Nej, den tar du. Mm-hmm. Och läs. Vi har ytterligare en fråga här. Ansvarsfrihet för Åsele Näringsstiftelse för 2020 verksamhet. Och förslaget till beslut är att bevilja ansvarsfrihet för Åsele Näringsstiftelse. Någon däremot? Är du redo att gå till beslut? Jag befinner att vi har beviljat ansvarsfrihet för Åsele Näringslivsstiftelse. Jag ska vilja ge rätt datum både på den och på nästa gång. Därför ska jag gå in den. Härmed överlämnar jag klubban tillbaka till Anders. Tack för det Sylvia. Det är lite små justeringar på. Då är vi på nästa ansvarsfrihet och det är då stiftelsen Åslehus. Lite långt där jäv. Räknar jag med allihopa anmäler. Och där har vi alltså ett förslag att bevilja ansvarsfrihet för stiftelsen Åslehus. Beslutar då kommunfullmäktige enligt detta förslag. Ja. Nästa ansvarsfrihet eller stiftelsen lyst om. Även där har vi då ett förslag att bevilja direktionen för Lyskom ansvarsfrihet för verksamhetsåret 2020 och att godkänna årsredovisning för 2020. Det kommer för mäktiges beslut. Punkten 14, partistöd 2021. Och där har vi fått in alla handlingarna till kansliet och kommunstyrelsen föreslår att godkänna utbetalning av partistöd till alla partier som inlämnat godkänd redovisning. Det är fullmäktiges beslut. Punkten 15. Handlingsplan att förebygga suicid. Lite osäker på att det verkligen heta suicid. Ja, okay. Det kanske gör det. Ordet är fritt. Ja, Samuelsson. Ja, ledamöter och åhörare, det är ju glädjande att vi kan ha en sån här handlingsplan och förutsatsa liksom att kunna tala öppet om även där vi inte mår så bra. Så att, men jag ser framåt på att det här kan bli ett positivt arbete för vår kommun.
Ingen ytterligare har anmält sig som talare. Då har vi kommunstyrelsens förslag att anta handlingsplan för suicidprevention. Att kommunchef tecknar lokalt samverkansavtal att förebygga suicid med Region Västerbotten och Polismyndigheten Södra Lappland. Det är fullmäktiges beslut. Det är när fullmäktige beslutar enligt förslaget. Punkten 16 är en tilläggsinvestering. Inventarier äldreomsorg. Kommunstyrelsen föreslår att bevilja investering för inventarier till vårdavdelningar 200 000 kronor. Det är kommunfullmäktiges beslut. Innan att fullmäktige beslutar enligt förslaget. Punkten 17, omflyttning, verksamhetslokalet, äldre och funktionshinderomsorg. Ordet är fritt. Du kommer som nummer ett talare ifall det kommer. Jag vill vara plats. Det verkar som att du är nummer ett, Sylvia. Varsågod. Ja. Ja, det är omflyttning av verksamhetslokaler, äldre och funktionshindrade. Och som medlem i fullmäktige och centerpartiet så ser jag positivt på vårt arbete där vi kan jobba effektivare och ha mycket bättre verksamheter. Och lokaler är ju en del av detta. Men i det här förslaget så finns det ju att vi ska alltså nyttja 6 lägenheter som vi kallar Bofinken 3. Som det har framförts som tilltänkta trygghetsboende i vår kommun. Och saken hör ju att i december 2012 så fattade fullmäktige ett beslut att duvan i Fredrika med 16 boendeplatser skulle öppnas upp som trygghetsboende. Och jag vill säga, det är ju 8 år sedan och mer som detta beslut har varit och är fortfarande det beslut som vi har tagit. Det som händer på vägen är att duvan i Fredrika får inflyttningsstopp. Men i verksamheten så säger man att det här ska inte vara trygghetsboende, utan här tillåter vi även människor som har tillgång till särskilt boende att bo. Nu finns det inga trygghetsboende personer där längre. Och ingen heller som kan söka eftersom det är ansökningsstopp. Men däremot så bor det då 5 brukare som får sin boende på äldre dagar inom duvan efter titta. Och alla som har varit med en tid förstår ju att det här grannlaga strävande efter att i vår kommun att vi ska kunna ha boende för äldre som bygger på frivillighet. Behöver vänta på att bli biståndsbedömd, utan jag ska kunna flytta, ansöka om ett boende, ett trygghetsboende av egen frivilja. Och jag skulle vilja då yrka på bifall till det förslag som nu ligger. Eftersom jag förstår att den här omförflyttningen innebär att vår hemtjänst och vår hemsjukvård i Åsele, delen av vår kommun, kommer att kunna arbeta mycket smartare.
Men mitt tilläggsyrkande är att du var nu Fredrika öppnas upp som fullt ut som trygghetsboende. Så därmed har jag sagt. Ja, jag ser Andreas Rom, hans uppe i alla fall, om det nu stämmer. God fall, Andreas. Ja, tack så mycket. Ja, först av allt så vill jag börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Det här är ju fortsättning egentligen på att jobba med kostnaderna och strukturomvandlingen och bli effektivare och mer samordnad. Så det här blir bra. Sen vill jag yrka avslag till Sylvias tilläggsyrkande. Sen då den delen som hon pratade om i Fredrika, den vill jag ytterligare inte kommentera för den hör inte hit egentligen. Sen det här med trygghetsboende, rent generellt sett så finns det ju ett arbete i budgetberedningen där budgetberedningen gett i uppdrag till egentligen sociala tillsammans med Åselehus titta och utreda egentligen vad finns det för möjligheter här, vad finns det för behov, efterfrågan. Och sen är det viktigt här att vi inte konkurrerar med varandra utan att vi har en ganska hög vakansnivå idag på lägenheter, kanske lite för hög, och införa ytterligare som komplement, det gör ju att vakansnivån troligtvis blir ännu högre och då kan det vara bättre att omkonvertera de boendeformer som finns. Och det här ska vi göra ansvarsfullt, titta på tillsammans med Åselehus så att vi har ett helt koncerntänk i den här frågan så att vi inte får en konkurrenssituation i onödan. Men budgetberedningen som sagt har ju ett uppdrag, eller har gett ett uppdrag att titta på det här. Så att, och det, där sitter ju ni med i centern, Sylvia. Så det borde ni vara informerade om, tänker jag. Precis, jag är helt informerad med detta och det förslag som ligger i budgetberedningen är ju att använda redan befintliga och bebodda lägenheter att utreda det som ett trygghetsboende, och det är ju liksom befängt att ta ett sådant förslag i sin mun. Ett populärt boende för personer i Åsele med hiss och lokal som redan är fullsatt, finns inte plats att få där. Medan ett boende i Fredrika som skulle innebära stora samarbetsvinster, precis som de omstruktureringar som du arbetar för och som vi alla arbetar för, att de skulle kunna komma till stånd, att hemtjänsten, att hemsjukvården skulle få en plats att utgå ifrån. Där människor ska få den trygga boendeform som de har rätt till. Det ska spara också pengar, Andreas Från. Du utvecklar också vår kommun, Andreas Från. Så mitt förslag, mitt tilläggsyrkande står fast. Jag hade räckt upp handen igen här. Ja, du har varit ganska. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Jag vill bara kommentera det här att vi får ju se egentligen vad... Det kommer ju att bli en återrapportering till budgetberedningen gällande det här under senare delen på året. Och då får vi se egentligen vad man kommer fram till, vilka förslag som finns från verksamheten, från stiftelsen. Som det är just nu så finns det inga konkreta förslag överhuvudtaget. Och jag förutsätter att man tittar på det här ganska brett över hela kommunen. Så utifrån det får vi jobba vidare. Så det finns inga fastslagna förslag nu egentligen. Det är ju totalt felaktigt. Så vi får ju se vad som kommer fram i processen. Tack. Replik. Sylvia Samuelsson.
Fredrika just nu bebos ju, alltså det är ju en väldigt stark inflyttning. Och att uttrycka att äldres boendevillkor i Fredrika ska ställas emot vakanser för stiftelsen Åslehus, det tycker jag är felaktigt argumenterande. Det är brist på bostäder snarare än att det är överskott på bostäder. Och det gäller ju då för stiftelsen hus att anpassa bostäderna så att de blir attraktiva om det skulle finnas en lägenhet ledig i Fredrika just nu. Tack. Jag läser ärendet en gång till bara för att se så att jag inte är ute och cyklar. Men jag tror att du, Andreas, uttryckte som att Fredrika handlar inte om i det här ärendet. Det här handlar ju om en omflyttning genom Åseborgs verksamheter och de verksamheter som sker här i Åsele. Och jag är beredd att hålla med om det. Alltså, ett sånt här tilläggsyrkande hör ju inte till det här ärendet. Utan då får du skapa ett nytt ärende egentligen. För det här handlar om att flytta om verksamhet inom de lokaler som finns i Åsele. Det är min uppfattning, men du får gärna kommentera. Ja. Ordförande, jag tar tillbaka mitt tilläggsyrkande här och yrkar avslag till det kommunstyrelsens förslag med hänvisning till att frågan angående trygghetsboende i Åsele kommun inte är löst. Ja, men då är talarlistan tom vad jag förstår. Och vi har två förslag. Vi har kommunstyrelsens förslag och vi har Sylvia Svarte. Ja. Jag ser Linnea Svarte och mig själv som har räckt upp handen i alla fall. Anders. Det går hemskt sagt att ni dyker upp på skärmen här. Det är jättekonstigt. Men vad sa du som var först? Jag var förra. Linnea Lindberg, varsågod. Tack. Jo, men det här ärendet handlar ju... liksom det beslut vi ska ta är att flytta LSS-boendet Borgen till Bofinkenplan 3. Det är ju det vi ska besluta om, ingenting annat. Alltså trygghetsboende beslutar vi inte om idag. Det har vi ju ingen plan för hur vi ska göra det framgent. Utan det här gäller ju bara LSS-borgen. Och i samband med att borgen flyttar så flyttar hemtjänsten in i deras lokaler. Och då får vi också tillgång till växelvårdsplatser. Så jag tycker att det här är ett jättebra förslag. Borgen får bättre lokaler, hemtjänsten får bättre lokaler och vi får dessutom växelvårdsplatser som vi inte har idag. Så att jag yrkar bifall till förslaget. Jag vet inte vilken ordning ni kom in, men Urban Lindström, varsågod. Ja, Svante var före mig. Svante Strömberg, nej Strömberg säger jag. Söderqvist, varsågod. Jag avstår. Ja, men då är Urban, var det din tur, varsågod. Tack så mycket, ordförande. Nej, men Linné beskrev det faktiskt ganska enkelt tycker jag. Det här handlar om omflyttning av verksamhetslokaler. Sen har ju Andreas försökt nu i ett par omgångar, Sylvia, att förklara att uppdraget med trygghetsboende och den biten, det ligger ju redan under behandling. Det arbetas med uppdrag och direktiv från budgetberedningen där ditt parti också sitter med. Vi pratade tidigare det gäller det här med redovisningar och budget och revision, att vi ska försöka liksom hålla isär de olika budgetbegreppen så att vi får koll på läget. Men min uppfattning till det blir att du blandar ihop äpplen och päron och det blir inte ens en fruktsallad. Det blir någonting som smakar väldigt konstigt i alla fall, så att nej, jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Då är det Andreas Rom, varsågod. Ja, det var nog en laggande gal hand som låg kvar, så okay. Att jag har ingenting att säga. Jag räcker Jim, men jag har sett han vinka. Jim Danielsson, vill du tala, varsågod. Ja, jag skulle vilja arsonera. Ja,
Nej, inte det här. Jag vet inte hur det fungerar, men jag skulle vilja rationera. Svårigheten är ju att hur ska du kunna liksom rationera och diskutera med någon folk? För att, ja, det är väl ordförande som ska lösa det, eller på att säga. Det bör väl kopplas över till grupprum i så fall. Ja, inte det vandrar med det. Kan vi fixa det här? Det kan ta en stund, men... Webbsändningen blir ju kvar i det här rummet som blir tomt då. Ja. För vi sitter ju kvar här och vi som är med här på mötet är ju inte i grupprummen. Nej. Ja, men då ordnar Jeanette grupprum till... Det här kan ju ta lite tid. Det kan ta lite tid, ja. Men vi rationerar oss då till... Ja, ni får 25 minuter på er. 5 över halv. Ja, tack. Vi har dig kvar, Jeanette. Ja, jag vet inte varför inte era grupp öppnar upp. Vad står det? Varför de är... Jag stänger ner och börjar om bara. Ja. Vem är Fredrik? Så vi webbsänds alltså vårt möte ändå? Ja. Jag vill fullmäktige beslut att det ska göras, så det har vi gjort alla gånger. Men inte vårt möte ska väl ändå webbsändas? Grupprummet ska inte webbsändas, nej. Det är inte i grupprummet, ni är i det ordinarie. Mm. Det är lite långsamma reaktionerna här också. Ja. Du men hit då stiger han upp då. Blev hitflyttad men inte resten av det. Alltså nu 2020 och 2018 nu har 2020. Ja. Ja. Nej, jag ska hålla med just det. Men jag är utgå från att jag vet inte om det är just. Då är vi om att testa sämre funkar.
står det på? Det är svårt för dig att vara med på gruppmöte. Nej, jag ska gå därifrån. Alltså? Nej, jag var med. Vadå då? Nej, vi stämte. Ja, just nu är det väl. Ja. Vi stänger ljudet här så.
Om du säger någonting, Anders, så hör vi det inte. Ordförande, hör du oss? Nej, presidiet har något fel på ljudet. De provar att koppla ner och koppla upp igen ifrån presidiet. Ja. Han skrev det i chatten. Mm. Så vi får tjå oss ett tag som det heter. Är det pizzaägaren som är längst upp bit i mitten? Visst är det Paul? Ja. Visst är det pizzaägaren som är mitt fält där? Ja. Jag tycker det verkar så. Nej, men han sitter och ler då nu. Så, nu är vi ju. Var det inte tekniktrassel igen? Välkommen tillbaka. Då återupptar vi förhandlingarna och vi börjar med att göra en ny lista på vilka som är närvarande. Då. Varsågod, Nils Petter. Jim Danielsson. Jajamän. Tack. Anna Elfeldt. Ja. Tack. Sylvia Samuelsson. Ja. Tack. Åsa Eriksson. Ja. Tack. Tony Tönser Anders. Ja. Ja. Eva Strömberg. Ja. Marita Hansson. Ja. Tack. Torsten Lundborg. Ja, jag är med. Tack. Urban Lindström. Ja, jag finns här. Tack. Jölle Jonsson. Ja. Tack för det. Birgitta Norrlänning. Ja. Tack. Andreas Rom. Ja, jag närvarar. Tack. Pernilla Norberg. Om har problem med ljudet skriver hon till mig. Tror hon ska koppla ur och koppla in sig igen. Hörde vi upp henne sist igen, Pernilla. Tommy Danielsson. Ja, jag är här. Tack. Roger Jakobsson. Jag är här. Tack. Svante Söderqvist. Ja, ja. Vivian Bäcklund. Ja. Tack. Ove Nordin. Ja, här. Birgitta Jonsson. Ja, jag är här. Tack. Anders Hansson. Ja. Tack. Tord Ahlberg. Tord Ahlberg. Ja. Tack. Linnea Rindberg. Jag är här. Tack för det. Anders Westman. Ja. Tack. Brage Sundberg. Jag är här. Tack för det. Kristina Wedström. Ja, jag är med. Tack. Ulla Sundberg. Ja. Tack. Och Paul Eriksson. Ja. Tack för det. Och så testar jag Pernilla Norberg igen. Vi ser dig, Pernilla, i alla fall. Jag behöver lite ljud också. Jag får ingenting att sånt. Hon kopplar ur sig, tror jag. Så tog han igen. Hej, Linda.
kommunicera. Lämna. Du provar att kasta ut det ur mötet. Du kan ta bort det. Ja. Ja, nu ser vi dig igen. Nu ser jag dig. Ja, hej. Vi ser dig, Pernilla. Har du... Du hör oss, hoppas jag. Men har du ju själv? Där, nu har jag ljud och allt, hoppas jag. Tack för det, då har vi samtliga registrerade här. Då återupptar vi förhandlingarna och då hör vi om det är någon som vill ha ordet. Ordförande. Sylvia Samuelsson, varsågod. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Angående Bofinken plan 3. Okej. Okay. Ingen ytterligare som vill yttra sig? Jag återtar mitt tidigare yrkande. Sylvia återtar alltså sitt avslagsyrkande och yrkar bifall. Och då har vi ett förslag, och det är kommunstyrelsens förslag att flytta LSS-boendet Borgen till Bofinken, plan 3, Åseborg. Det är fullmäktiges beslut. Jag finner att fullmäktige har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Så går vi till punkten 18. Serviceplan 2021-2023. Och där har vi en hand uppe från Eva Strömberg, om det stämmer. Ja, det stämmer. Jag måste fråga, på ortsbeskrivningarna så saknar jag befolkningssiffror på Gafs eller Ås, eller? Är det missat, eller? Vem kan kommentera det? Andreas Rom, varsågod. Tack så mycket. Ja, alltså, jag tänker ju att är det relevant för materialet så
eller för dokumentet, så kan vi väl föra in dem i efterhand, göra en redaktionell ändring och lägga till de befolkningssiffror som finns. Det är ju inga konstigheter. Ja, jag var färdig där. Ja, det tackar jag för. Jag såg att det stod för Fredrika, så jag funderade varför det inte var på de andra. Okej, då gör vi en redaktionell förändring där, ett tillägg med befolkningssiffrorna, och då fullmäktige om vi kan gå på kommunförslag som är att anta serviceplan för Åsele kommun 2021-2023. Ja. Jag finner att kommunfullmäktige beslutar enligt kommunstyrelsens förslag. Punkt 19, LIS-område, Fredrika. Ordet är fritt. Andreas Rom, varsågod. Tack så mycket. Först vill jag säga bifall till kommunstyrelsens förslag. Och sen är det roligt att möjliggöra utveckling i ytterligare utveckling i strandnära områden. Så att jag var färdig där. Då har vi ett förslag och det kommer kommunstyrelsens förslag att fastställa LIS-området för Fredrika. Blir det fullmäktiges beslut? Ja. Jag finner att fullmäktige beslutar enligt kommunstyrelsens förslag. Då har vi punkt 20, motion prislappsmodellen, som vi har fått beskrivet tidigare från Torsten Lundborg. Och här har vi ett förslag från kommunstyrelsen att avslå motionen. Ordförande. Varsågod. Jag räckte både åt handen och ropade. Jag vet inte om du ser min hand. Det är lite irriterande det där att ni inte ser det i presidiet. Ja, det tar väldigt lång tid innan det kommer upp de här bilderna på handen som är digitalt, så att säga. Okej. Ja, men, tack för ordet, herr ordförande. Jag ska börja med att tala om att jag är medveten om att det finns ett sakfel i motionen. Det står att alla andra kommuner i Märtio har anammat modellen. Jag var felunderrättad och trodde att kommunerna som inte antagit den var klokare än så. Vi har nu under flera år i budgetberedningen utgått från föregående års budget innan bokslutet var klart. Och i slutändan antagit en budget som ser bra ut på papper, men som jag upplever det, vi inte tror kommer att hålla. Och då främst för sociala och skolan. Vi håller tummarna och väntar och ser. I sitt svar till motionen sägs också att vi ska vänta och se hur det går för de kommuner som använder modellen. Jag finner det då märkligt att vi i senaste KS-sammanträdet blev mitt förslag om att bjuda in någon kommun som använder prislappen att redogöra för sina erfarenheter. Det blev nedröstat. Jag bad därför Dorotea kommun att berätta om sina erfarenheter från den här modellen. Och det här är deras svar. Prislappsmodellen är nu provad med framgång i Dorotea. Erfarenheterna från flera kommuner är också goda. Prislappsmodellen innebär att vi tydligt ser hur våra kostnader ser ut. Högre eller lägre i förhållande till andra liknande kommuner. Det ger tydlighet i satsningar eller besparingar. Bra för demokratin i och med att det är tydligt. Det blir tydligt för både politik, medborgare och förvaltning hur vi prioriterar. Kostnaden grundar sig på fakta som är lika för alla, både majoritet och opposition. Stor hjälp när man vill ha en ekonomi i balans. Dorotea vände tvåsiffriga miljonunderskott till stabila överskott i flera år i rad. Alla har tillgång till samma fakta. Tydlig ansvarsfördelning mellan politik och förvaltning i olika delar av budgetprocessen. Vi får bra koll på vart pengarna går. Ordning och reda. Medborgarna får också bättre koll på vart pengarna går
och om vi satsar mindre eller mer än andra på olika områden. I och med att budgeten har en prislappsdel med standardkostnad / medelkostnad för liknande kommun så frigörs pengar till en satsningsdel. Det frigörs resurser. Om vi har dyrare verksamhet får vi reda på varför. Om vi har billigare kanske vi ska fundera på satsningar. Om vi får enighet om prislappsmodellen skapas ännu bättre förtroende och förståelse mellan politik och kommunens verksamhet. De kommuner som fått det att fungera är nöjda. Åsele behöver prislappsmodellen. Det är en mycket bra grund för stabil ekonomi. Jag yrkar på bifall till motionen. Tack för ordet. Urban Lindström, varsågod. Tack för det, ordförande. Jag ska börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag som är att avslå motionen. Och jag ska motivera varför också. Till skillnad mot Liberalerna så tror ju inte vi att gissa och hoppas att vi sätter finger i vädret och att det är något som ska slå in. Jag vill påstå att vi har haft ett budgetarbete där vi har försökt strategiskt då och titta på de områden vi har som vi var inne på tidigare idag. Bryta ner områdena, bryta dem så att vi får verkligen koll på läget. Den nettokostnadsavvikelse som vi har använt i flera år, Torsten med flera, bygger på samma princip som den här prislappsmodellen. Där vi också får precis med siffrorna. Men jag tänker så här, det viktigaste av allt för de förtroendevalda för Åsele kommun, det är att vi tar vårt ansvar från alla partier och deltar i budgetberedningen. Att vi är närvarande i budgetberedningen och att vi är aktiva i budgetberedningen. Det vill säga vi sitter tillsammans och jobbar för kommunens bästa tillsammans. Jag upplever att det inte alltid har varit så. Det har skett förbättringar, men jag önskar att vi får ett ännu bättre engagemang ifrån alla. Så vi tillsammans i budgetberedningen kan vrida och vända med frågorna istället för att vänta och sitta och reagera på dem från oppositionen. Då tror jag vi tar oss väldigt, väldigt långt med den modell vi har också. Tack. Andreas From, varsågod. Tack så mycket. Ja, Urban sa ju en del av det jag tänkte säga. Och det gjorde han mycket bra dessutom. Det är ju så här att jag vill ju poängtera att Torsten, när vi jobbar i budgetarbete så utgår vi inte från föregående års ramar utan vi utgår från ramarna beslutade av fullmäktige som finns i planen för det året. Det är ju viktigt att hålla isär. Sen är det ju också så här att det här är ju ett lite vassare verktyg än det vi redan har men ändå av samma sort och det är de här nettokostnadsavvikelserna. Och vi har ju tittat på dem och använt oss av dem ganska mycket i budgetberedningen och även för att få kostnadskontroll på ett bättre sätt när vi har haft alldeles för höga kostnader. Då är det ju viktigt också om man lämnar in en motion för att man vill ha ett ännu vassare verktyg så går det lite grann emot hur ni har jobbat innan. Eftersom att ni har ju varit i princip i vissa lägen resistent mot fakta när vi har tittat på de här nettokostnadsavvikelserna. Ett verktyg som vi redan har idag. Ni vill ju tillföra mer resurser i de ramarna som har stuckit ut mest när det gäller nettokostnadsavvikelser. Det behöver inte vara fel, men det är ett konstaterande. Vi har egentligen jobbat med att renodla vår, om man så säger, ekonomiska redovisning gällande att vi har ju brutit ut bland annat internet, renen, vatten och avlopp med flera. Nu pratar vi om skogen, affärsfastigheter och sådana saker. Så vi jobbar ju strategiskt mot att på ett enkelt sätt kunna införa det här i framtiden om det skulle vara aktuellt. Men det vi måste också komma ihåg är att det finns ju inte mer resurser att fördela för att man inför det här. Det är snarare att man måste ta fler politiska aktiva beslut om de resurser som ska fördelas. Och det kan också vara bra i förlängningen. Absolut. Men i dagsläget så upplever jag att vi har god kostnadskontroll. Därmed inte sagt att vi är på den nivån gällande kostnaderna där vi ska ligga. Så bifall till kommunstyrelsens förslag.
Jim Danielsson, varsågod. Tack, hör ni mig? Hörs jag? Vadå? Nej, men jag tycker att det är ett bra förslag av Torsten och Liberalerna. Men jag yrkar på återremiss för att inhämta ifrån andra kommuner hur de har upplevt den här frågan. Det skulle vara väldigt intressant. Det var intressant att höra hur Dorotea har upplevt det. Sen tänker jag inte lämna någon kommentar på varken Urban eller Andreas utsvävningar angående arbeten och inte arbeten, men det, vi är väl olika. Jag yrkar en återremiss för att inhämta mer information. Tack. Linnea Lindberg, varsågod. Tackar. En bifall till kommunstyrelsens förslag. Jag tycker faktiskt det är lämpligt att man avvaktar i det här och ser hur det fungerar för de andra kommunerna. För det är ju inte alla som är jättenöjda. Och liksom alla i hela organisationen är heller inte nöjd med det här sättet. Men jag tänker liksom att problemet med det här är att vi har ju lika mycket pengar som innan. Det förändrar ju ingenting. Och det här sättet att arbeta, det har ju bara fungerat för kommuner som har valt att göra stora strukturförändringar. Det är ju därför det har fungerat. För att man har tittat på sin ekonomi på ett annat sätt än vad man har gjort tidigare. Och det finns ju många kommuner som inte har tittat på nettokostnadsavvikelser innan man började med det här. Och det är klart, då förstår jag att det blir jättetydligt för dem att de ligger 23 miljoner över liksom skolbudgeten. Om man inte har tittat på det innan. Men vi har ju jobbat med det här i ganska många år och har en god överblick vars våra pengar är. Vi vet ju vars varenda krona i kommunen går. Men jag tänker att liksom det medskick jag vill göra det är att det här bara funkar om man tar modiga beslut och minskar sin verksamhet. Och det här är ju, de flesta kommuner har gjort är ju minska till exempel SÄBO-platser, precis som vi har gjort. Det är ju det här som gör att de har sparat pengar genom den här metoden. Och det kräver mod att göra det här. Och det här modet har jag inte sett från er sida. Så att jag tänker att det här verktyget, det hjälper inte om man inte är modig. Tack. Då har vi Sylvia Samuelsson, varsågod. Ja. Att vara modig eller inte modig, men att faktiskt arbeta för tydligheten och få en budget i balans som vi inte riktigt har lyckats med i Åsele kommun på x antal år. Mycket sägs här, men jag skulle vilja yrka bifall till Jim Danielssons tilläggsyrkande om återremiss. Då har vi Stig Anders Hansson som har anmält sig. Varsågod. Jag måste ha ljud på. Ja, jag vill bara upplysa konsumentupplysa att Sorsele och Malå, de har jobbat väldigt hårt med nettokostnaden ha. Och de ingår i den här prislappsmodellen. Och de har väldigt goda erfarenheter. Och så upplysningsvis styrs de av vänster. Så jag yrkar återvis som Jim Davidsson har lagt förslaget. Så jag uppmanar att ta kontakt med Sorsele och Malå. Tack för ordet. Om du har rätt på tavlan så är det Urban Lindström som har begärt ordet. Varsågod. Tack ordförande. Nej, men bara till Stig Anders. Jag tror att jag vet mycket väl vilka som har jobbat med prislappsmodellen och kan lova att vi har någon kontakt med fler än en kommuns företrädare inom de här frågorna och många andra.
Nej, men jag tänker återgå lite grann till anledningen till många av de här som börjar med prislappsmodellen. Det kan man ju fråga sig vad det är för någonting. Varför har man gått in i det här? Jag var inne och nudda på det lite grann. Man har fått göra stora strukturförändringar. Man har liksom fått göra ett arbete. Och min tolkning av det är att man har inte haft riktigt koll på varken verksamhet eller ekonomi. Det kan vara fel. Men det beskrivs då från många håll, i alla fall internt också, som jobbar med det här. Och då har det här varit ett bra sätt att jobba för att komma och få lite koll på vad gör vi i vår verksamhet och vad kostar den för någonting. Som Andreas var inne på tidigare, vi skapar en medvetenhet om det här i vår organisation sedan ett tag tillbaka. Vi har en god koll på vad vår verksamhet innebär och vilken kostnad den har. Det var ganska enkelt för oss att se vart det sticker ut i pengamässigt. Det var inom omsorgen det stack ut väldigt mycket. Och då har vi riktat våra initiala starka insatser där också. Jag tror att liksom det har skjutit över målet. Vi har redan den här insikten. Vi har tagit höjd, vi har gjort åtgärder och vi fortsätter följa upp dem här också. Och därför är det självklart att yrka avslag. Tack. Linnea Lindberg-Vinkar, varsågod. Tackar. Jo, men jag tyckte det är viktigt det Urban säger, liksom, att man går tillbaka lite grann till historien. För det är ju när det här kom, det kom ju sig ur att kommuner hade så dålig ekonomi att man inte fick låna pengar. Malå bland annat, det här är ju ingen hemlighet, Malå har varit klart och tydlig i sin dialog med media om det här tidigare. Att man hade faktiskt ingen koll på sin ekonomi. Under flera år hade man gått med minus och man, politiker hade valt att inte göra någonting åt det. Man hamnade i den situationen att man inte fick låna pengar och man blev itvingad liksom ett nytt sätt att hantera sin ekonomi i kommun. Och de har gjort stora strukturförvandlingar som har varit svårt. Där medborgarna absolut har varit upprörda på det här och det har varit mycket diskussioner med politiker. Det här har ju ingenting som liksom har varit enkelt. De har ju gått igenom ett ofantligt stålbad. Och vi gör ju liknande fast vi är medvetna om det själv. Vi har ju valt att ta tag i vår ekonomi innan SKR kommer in och säger att vi måste göra det. Och jag tycker det är viktigt att ha med sig att det här kommer sig ur kommuner som inte hade koll på sin ekonomi. Tack. Då har vi Kurt-Olof Wedström, varsågod. Ja, ordförande och ledamöter. Jag läste i slutet på den här där de har skrivit från ekonomienheten. Det finns tillfälle att invänta övriga kommuners erfarenheter och avvakta några år och se effekten. Kommer att bli så att vi ska lyssna med dem? Är det bestämt så? Eftersom man skriver så i den här på slutet. Har jag fattat rätt då? Ska vi avvakta och lyssna med dem om några år? Är det bestämt så? Är det någon som vill kommentera det? Jag kan kommentera. Nils Pettersson kan kommentera. Nej, men jag tänkte väl, det är väl precis som det sagt, vi gör ju redan grejer för att på sikt kunna kliva in i en prislappsmodell. Och vi kommer ju att bevaka det övriga kommuner gör och följa det på nära håll. Och det är inte så att vi väntar flera år på det, utan det sker ju en nära dialog i bland annat ekonomisjösnätverket i R10. Och det är på månadsbasis, att man pratar med varandra och följer upp de här saker. Så det kommer att ske löpande. Så det är inte att vi ska vänta några år, utan bara som en inflik till det du läste upp. Okej. Stig Anders Hansson, varsågod. Du måste ha på micken, Stig. Jag är på det. Jo, det var bra med lite självkritik. Inför valet 2018 blev jag intervjuad på Sveriges Radio och TV. Och jag sa att ekonomin var i fritt fall. Jag hörde ingenting från Åsepartiet då. Och sen, vad heter Malå? Vänstern tog över efter
Isis Seika som satt i syra. Och de hade påtalat det långt, långt tidigare, även efter kostnaden. Så att vi är mycket medvetna om detta. Och jag kan inte förstå varför vi inte kan införa Prisma-modellen nu. För så självgod ska vi inte vara så att vi tror att allting är löst. Vi har goda erfarenheter från Malå. Tack för ordet. Någon fler som vill yttra sig? Verkar inte så. Då kan jag konstatera att vi har ett formellt yrkande, det måste vi ta först. Och nu är det ju så här att det är svårt att göra en omröstning så här med akklamation. Så att jag anser att vi tar en votering i den här frågan och var och en får avge sin röst. Och det är ju frågan om ärendet ska återremitteras. Om ärendet ska återremitteras så röstar man ja. Och vill man att det inte ska återremitteras så röstar man nej. Det är voteringspropositionen. Kan den godkännas? Ja. Då får ni bättre räkna upp och så får ni svara. Jim Danielsson. Ja. Anna Eklund. Ja. Sylvia Samuelsson. Ja. Åsa Eriksson. Ja. Tony Tönsröndas. Ja. Ja. Tack. Eva Strömberg. Ja. Marita Hansson. Ja. Sylvia, Torsten Lundborg. Ja. Tack. Urban Lindström. Jag svarar nej. Gunnel Jonsson. Nej. Birgitta Norrlänning. Nej. Andreas Brom. Jag svarar nej. Pernilla Nordberg. Jag svarar nej. Tack. Tommy Danielsson. Nej. Roger Jakobsson. Nej. Ante Söderqvist. Nej. Vivian Bäcklund. Nej. Ove Norin. Nej. Birgitta Jonsson. Nej. Nej. Tack. Stig Anders Hansson. Ja. Tord Dagberg. Ja. Linnea Lindberg. Nej. Dagis Sundberg. Ljudet Brage. Nej. Tack. Per-Olof Edström. Nej. Ulla Sundberg. Nej. Paul Eriksson. Nej. Och Anders Westman. Nej. Presidiet funnit att omröstningen har slutat med 10 ja och 17 nej. Och eftersom det är en minoritetsåterremiss så räcker det med 9 och det innebär att den här frågan återremitteras. Ordförande. Ja. Man brukar också
begära att få en motivering till, när det gäller en minoritetsremiss. Jag ska önska det också. Absolut. Jag uppfattar det som en Jim Danielsson uttryckte sig så här. Jag vill ha mer information från andra kommuner. Det tycker jag var en... Helt riktigt, ordförande. Att inhämta hur deras upplevelse har varit att införa det. Det får väl sägas vara en motivering, även om den kanske var tunn. Då går vi vidare till punkten 21 och ett antal avsägelser av förtroendeuppdrag. Gudrun Lindberg har avsagt sig sina förtroendeuppdrag. Kan fullmäktige godkänna uppsägelsen? Och så har vi Marcus Lind som har avsagt sig sina förtroendeuppdrag. Och då frågar samma sak om fullmäktige kan godkänna uppsägelsen. Ja. Och så har vi en avsägelse från Conny Andersson Lindgren som avsagt sig som sin plats som ersättare i stiftelsen Åslehus. Och då frågar jag fullmäktige om vi kan godkänna uppsägelsen. Ja. Och så har vi hamnat inne på de slutliga valärendena då, ersättarna. Då har vi Åsele Energi. Nej, förlåt, vi har valnämnden 2019-2022. Valberedningen, varsågod. Ja, ordförande och övriga. Valberedningen föreslår som ersättare i valnämnd Greger Jonsson. Ni har hört förslaget. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Och nästa valärende är då Åsele Energiverk AB 2019-2022. Valberedningen föreslår till Åsele Energiverk som suppleant Thomas Ekman. Ni har hört valberedningens förslag. Blir fullmäktiges beslut? Ja. Valärende nummer 26, miljö- och byggnadsnämnden efter Marcus Lind som ersätter i miljö- och byggnadsnämnden. Gunnar Jonsson, varsågod. Valberedningen föreslår Henrik Samuelsson. Det är fullmäktiges beslut. Ja. Och till slut valärende nummer 27 på listan. Stiftelsen Åslehus 2019-2022 och det var Conny Andersson Lindgren som avsagt sig sin plats som ersättare. Valberedningen, Gunnar Jonsson. Vi föreslår Rosmarie Persson som ersättare i stiftelsen Åslehus. Blir det då kommunfullmäktiges beslut att utse Rosmarie Persson som ersättare i stiftelsen Åslehus? Ja. Har vi tuggat igenom den här långa dagordningen eller föredragningslistan med lite tekniska bekymmer, men vi har klarat oss igenom den. Tack för deltagandet. Och... Ordförande? Ja. Jag Roger Jakobsson. Roger J. Ja, varsågod. Jag funderar bara på, ska vi inte begära hos Länsstyrelsen en omräkning på de här som avsagt sina platser i fullmäktige? Ja, det är naturligt, naturligtvis. Det förutsätter jag. Ordförande, en ordningsfråga. Ja. Närvaron, alltså behöver vi inte skriva och lämna in någonting nu för förlorad arbetsförtjänst arvoden eller hur går vi tillväga? Jag skriver ut i chatten att jag lämnar in de listorna till löner, men att ni får gärna skriva i chatten eller ett mejl till mig, ni som ska förlora arbetsförtjänst om det är hel eller halvdag och så. Tack. Är det klarlagt? Tack för idag och ha en trevlig sommar. Detsamma. Och nu ska vi ha stämma i Åsele Energiverk. Och den är offentlig, så den som vill vara kvar och hänga kvar är bara hänga kvar.